Hej Olle! Sista biten nu! Inte långt kvar nu! 100 meter kvar nu! Benjamin, ta på dig nu. Kom igen nu. Kan du ljuset och slå på dörren. Det är bra jobbat. Bra Benjamin. Kom igen, Elis! Eva! Jättebra jobbat! Ja, kan vi inte. Hej gubben! Hej Elis! Jättebra jobbat! Då rycker du nu då! Sista rycket! Sista rycket nu! Bra jobbat!